Welcome to Russia. Det är roligt att den som skickar in dem just nu. Ja, det är roligt! Någon skrev till oss på Instagram och frågade efter vår adress och undrade om han fick skicka över lite snus. 8 veckor senare så kom de här i posten från Ryssland. Och det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olika sorters snus från något företag som heter Fedders. Det står bara på ryska, så det är lite oklart vad... Ja, vi lägger in en bild på det här. Den här, är det att den gick ut 15 juli och är gammal, eller? Eller är det att den tillverkades då? Det måste vara den tillverkades då. Annars är alla de här gamla. Ja, de tillverkas då. Men när blir de gamla? Det står inte. De här, det är ryskt, de blir aldrig gammal. Det här är liksom... Det är sen gammalt. Ja, här har vi en nummer 8, extra strong ice cool. Här har vi en till ice cool som är cola vanilj. Men alla heter nummer 8. Här är nummer 8, Barberry. Ja, här är en till ice cool. Här är en päron. Spearmint. Melon. Okej. Okay. Det var lite kul. Ja. Väldigt roligt. Väldigt roligt, väldigt roligt. De är ganska coola. Det är cool design. Ja, det är väldigt cool design. Alltså, de är glansiga här och... Det för ju tankarna till godis. Mer än tobak. Mm. Någonstans. Och typ hockeypulver och så vidare och så vidare. Här förklarar de hur man ska göra när man snusar dem. Det är lite kul. Det är synd att... Oh, kolla, det är en liten stjärna här på läppen vart man ska lägga dem. Okej, okay, design. Jag tycker det är en jävligt schysst design. Det känns som en sån här konsertdesign. Maybe we should say it in English as well so that Oleg understands. Oleg, we like the design, bro. Very good if you're watching. Jag undrar om man tittar på det här. I don't know. Och så sitter den skitglad att vi testar hans snus nu. I think the design is really, really cool. Alltså, jag tycker att designen är riktigt, riktigt cool. Ja, men det är jävligt snyggt. Det är ingen svensk dosa som har det här strecket så. Nej. Det är ganska smart, för det blir jävligt clean när du får en uppdelning på det sättet. Japp. Så det är bra jobbat. Lite nytänk. Och att det är en dödskalle hockeyspelare här, det ser ju stenhårt ut också. För det är många av de här, vi har ju fått lite ryska produkter tidigare som vi kanske inte haft med i videos, men som ofta då är så här... Typ dödskallar, mördare, blod. Alltså det är lite för grovt. Mm. Den här dödskalla hockeyspelaren är på gränsen. Den känns ändå skön för att det är en rosa bakgrund. Så den känns lite snällare. Ja, det känns lite lekfullare. Ja. Men det ser inte ut som snusdoser som sagt. Nej, alltså mer än att det ser ut som snusdoser för att det är så här. Att det liksom är snusdoser. Det är enda. Men ska vi kolla på... Ja, men vad får designen i betyg då? En stabil 8. Nu ska kolla på prillan. Jag har ingen aning om man kan köpa de här. Vi kommer förmodligen googla reda på det och lägga en länk här nere vad man kan köpa dem. Jag tror att det går att köpa dem. Kolla, de är mjuka. Känn bara så här. Får lukta lite? Ja. Oleg, it smells very strong in here. Det är små vita prillor. Tog du melon alltså? Ja, och alla de här är tobaksfria. Väldigt luftiga. Ja. Alltså lena som fan. Kan de läcka lite sen vitt pulver? De luktar lite målarfärg, det är den här tendensen. Smells really good, Oleg. Ja. Det luktar verkligen målarfärg. Ja. Very, very good smell. Alltså tänk om de är giftiga. De är ju från Ryssland. Ska vi googla så att det här företaget verkligen finns? Men det är klart det gör. Vem skulle orka? Vad heter det där? Lacknafta. Alltså, det luktar lacknafta de här. Som sagt, really good smell, Oleg. Eftersom att det typ... Fy fan vad... Det luktar verkligen ren gift. Alltså det svider fortfarande i läppen där jag har haft det. Här vill jag inte testa mer av, tror jag. Ja, är det samma som... Här är de. Här. Nickpacks. Ja, det är nikotin pouches. Alltså jag undrar om det är samma företag som gjorde de här som de skickade oss förut. Ah. För den finns inte kvar, den sidan. Så det är väl en ny lansering av dem som vi har testat förut. Okej. Okay. När cola vaniljen ser jag fram emot att lukta på. Ja. Kanske det räcker med att vi luktar på dem. Ja. Det är en luktrecension från dem. Vi kommer inte stoppa dem här i munnen. Jag kan inte öppna den här nu. Här är för... Oj, oh, jävlar vad sjuka. Kolla färgen. Jag försöker öppna den här fortfarande. Nej, vi... Alltså... Dra en rejäl lukt på den här. Det är sjukaste jag luktar på. Det luktar verkligen cherry och gift. What the fuck? Jag ryser också. Jag blir svettig av den här. Jävlar, alltså the Russians, de vet hur man... You know how to snooze in Russia.
This is so freaking strong just from the smell of it. Är det päron? Mm. Dra en djupsniff. Det sticker verkligen i näsan. Hur kan det här vara lagligt? Farmaceutisk nikotin från Schweiz används för att utveckla Nicpex. Innehåller inte tobak, kära cancerframkallande mutagena ämnen. Det luktar som cancer från kallande ämnen. Är för den avancerade användaren. Det är ändå du, Jansson. Det luktar lite Red Bull. Men alltså... Ja, jävlar, det luktar gott ju. Den här tar vi. Ska du testa den? Mm. Extra strong. Siberia innehåller 43 milligram per gram. Mm. Den här innehåller 65 milligram per gram. Så so har du den inne? Ja. It's pretty darn strong, med andra ord. Alltså, jag känner ju hur järnbalken börjar domna av. Så det är nästan dubbelt så starkt som en Siberia? Alltså, Siberia är som sagt 43 milligram per gram. Ja, det är 60. Det är 65 milligram per gram. Okej. Okay. Ta en till då, vi tar en till då. Mm, här. Alltså de är såhär brunröda. Ja, det är för att de som tillverkar dem dog förmodligen och blödde på de här snusen. Eller vad heter det där T-röd man doppat dem i? Ja. Ta en till du då. Men så du ska ta en till bara. Men du ska också ta en till. Vi måste jämföra, du tar två och jag tar en. Nej, jag... ta en till nu. Jag kan inte, jo, gör bara. Ja, men det här är kul, nu kommer vi må illa resten av dagen. Ja, jag känner nu, det kommer bildas saliv eller munnen. Ja, det är paniken i kroppen. Ja, men helvete. Textur för prillan får vi inte så högt. Nej, absolut inte. Typ 3. Ja. Alltså fan, mitt ansikte börjar domna bort. Nej, jag kan inte. Jo, vi måste. Det gör för ont. Okej. Okay. Jag började, det började precis se i syne. Ja, jag vet inte riktigt vart den här videon är på väg. Mer än att den här jäveln är stark som ett jävla... De luktar skitäckligt. Det är små äckliga påsar. Ja. De går inte att snusa för att de är för starka. Nej. Men de är ju starka som fan. Alltså. Ja, vad man nu skulle vilja, varför man skulle vilja ha det. Ja. Mm. Vad är det med? Priset vet vi inte. Nej. Jag antar att de... Vardagsfaktor. Vardagsfaktor skulle aldrig snusa dem i vardagsfaktor. Oh, päron luktar alltså jävla äckligt. Är någon som vill testa de här snusen? Skriv kommentar här nere så kanske vi postar en sån här snusdosa till er. Eller om ni kommer hit och hämtar dem. Ja, vi kommer inte testa dem mer med de här snusen. De är lite för starka. Men tack som fan Oleg för att du skickade hem dem. Det var kul. Thank you Oleg, but we are too weak for these products. Det var allt för den här videon. Tack för att du kollade. Glöm inte att gå in på Instagram och likea våra bilder och gå in på YouTube och prenumerera, ni kanske är inne på YouTube. Köp en Siberia tröja på harsnus.se. Alla olika storlekar, fett jävla schysst. Nästa gång ska du prova att rikta snus eller göra någonting annat. Puss och kram. Ha det bra.